Berättelsen om Dr. Glas inleds med ett ögonblick som ska komma att förändra hela hans liv. En dag får doktorn besök av en ung och vacker kvinna vid namn Helga Gregorius, hustru till byns gamle stränge pastor. En dag försvinner, ett år förflyter, det ena minnet, det andra jagar, den korta stunden blir hos mig. Helga Gregorius börjar ta upp mer och mer av hans tankar. Jag längtar mest då du är när. Jag längtar alltid, alltid till din skönhetsrike. I'm trying to spread the rich care of sleep.